Jag råkar inte somna om i typ en halvtimme, men vi känner mig där 100 år. I skam 2006. Ställ oss upp, gör oss ordning och sen drar iväg för att ha en lektion i skolan. Men så allesammans, det är happy lönefredag, men alltså jag har något sådant problem. Jag har ju min lön från Donka som kommer in på visionkonto. Men sen har jag några andra konton sedan. Jag sparar till exempel service, jag sparar till min nya kamera eller jag sparar till någonting annat. Men så har jag ett annat konto som inte används längre. Och från ingenstans på den så har det kommit in 319 kronor som sägs som lön. Jag klagar inte, men alltså jag vill ju ändå veta vad det är. Och jag använder dem inte förrän jag har ett klartecken på faktiskt vad det är för något. Så att använder jag dem sen så kanske jag måste bli såhär, ja men det blir ett fel och nu måste trycka tillbaka. Så blir det såhär bara, hopp, jag trodde det var mina pengar men det var det inte. Så att jag har fått okända på typ 300 kronor. Som inte vet vad det är, men det är taggat, man ska säga, markerat som lön. Så det är på väg till solarumet eftersom att vi har slutat nu och det är lite ovanligt, tycker jag har lektion på fredag eftersom att jag har bara en timmes lektion. Men jag skriver lite på mitt utgift. Jag tänker så här, förra gången vi hade så här grej när vi skulle ha egna övningar så fick jag B+ på det och jag försöker få B+ på det igen i alla fall. Ja, men man ska inte ha för höga hoppningar i livet så att B+ är ju bättre än inget alls. Och nu så tänker jag så här, nu ska vi börja sola igen varje fredag. Så vi har lite förbränna så innan. Så att vi inte kommer där sen när sommaren kommer. Man kommer och bränner sig, dock brukar jag aldrig göra. Alltså gud, jag är lite förvirrad som jag är. Alltså jag tänkte att mitt solarumkort kommer gå ut någon gång typ i augusti. Det går tydligen den 25 maj så att vi måste använda det här upp. Så jag bara, nu kör vi supersolning. Det är starkare, bättre, gulligare och mysigare. Så att jag vet inte hur brunnen kommer bli för jag minns inte, men jag tror att det är fortfarande 18 minuter tror jag det gäller i alla fall. Så att nu, jag vet inte mycket ni hör mig för den här jävla högtalaren där precis här det gör. Alltså där är det bara. Man bara, jag vill höra min egna röst. Så jag vet inte hur mycket färg jag har fått och sånt. Det är inte så mycket eftersom att men jag vet att det inte tar sig så. Första gångerna då blir det inte så jättemycket. Så man får göra några gånger. Och så känner jag så här, jag tar ju heller lite mer nu. Så att jag sen kan så här börja bygga upp så att man har någonting sen när solen kommer. Köpa mjölk så mamma kan laga ugnsbönkaka. För jag råkade ju hamna nästan 2 timmar hos Sandra. Och då sa hon, kan du hämta och köpa lite mjölk så jag kan laga ugnsbönkaka till dig. Och bara, ja mamma, jag kan fixa lite mjölk. Så att nu ska vi köpa mjölk. Nej, det var en liten gullig tant som bara, men så lilla du, jag är pensionär så jag har så mycket tid. Nu ungdomar känner sig så stressade och så, nu är så mycket saker att passa, nu måste hinna med. Och jag har massor med saker och du har bara 2 grejer. Vill du gå före? Man bara, ja, det vill jag dock. Så, alltså jag tror verkligen inte att hon var pensionär. Alltså hon kan ju vara förtidspensionär, för hon såg verkligen ut att vara 50 år. Men jag har min mjölk, jag har mitt huggummi, det var så gulligt. Och hon bara, fick jag inte vara så här, så bara, ursäkta mig, jag har bara 2 saker, du har 30, kan jag få gå före? Det känner jag bara, nej då kan jag lika gärna stå i kö för att jag har en minska. Men hon bara, vill du gå före? Man bara, ja tack. Jag ska äta ugnspannkaka och njuta av livet! Nej men mamma har gjort ugnspannkaka för hon har gått och behandlat. Och jag ska äta, sen ska jag duscha, sen ska jag förbereda mig för att det ska bli läger. Vilket med myspys, eventuellt förhoppningsvis. Men vi lär mig att se vad som händer och sker. Men jag tror det blir jättebra, men vi ska äta ugnspannkaka. Jag vet inte om ni någonsin har gjort det, men om ni har gjort det så får man en väldigt konstig så här look så här efter man sålt solarium. Så det är så här, det här typiska solariumlukten och det måste vi ta bort. För vi kan inte lukta solarium när vi träffat och förbandet. Jag vet inte om det syns, men jag har en liten rant. Men som sagt, jag vet inte om det syns och vi måste bli av med den här hemska solariumlukten. Så att, let's wash this boy off. Så då är lilla bögelsen ute på vift och ska gå till spårvagnen för att som sagt jag ska bli hämtad sen vid Max. Eftersom att min pappa inte själv kan skjutsa för att han ska åka till någon bastu och supa öl med sina vänner. Och då får och det jag fixat en annan slags skjuts. Men jag kände såhär, alltså vi ska kolmården, det kommer vara smutsigt, det kommer vara grisigt. Och det kommer inte vara så jättenice. Så tar vi min vårjacka och vi känner nu när det börjar bli varmare, snön börjar smälta, men då kan man så här inviga vårjackan. Så då har vi vårjackan med oss. Ingen halsduk, men vi har inte med oss någon mössa för mössan är borttappad. Jag vet inte vart den är så den spårades försvunnen. Man bara, bye min Ralph Lauren-mössa. Gud, min väska är så tung, alltså jag vet inte riktigt vad jag gör. Alltså jag har sån träningsverk, alltså jag kommer verkligen ha träningsverk. Alltså den är så tung.
varit och ätit och det var jättenice och gött. Och ja, nu har vi fått rumsindelning. Eller jag fattar faktiskt inte riktigt vem jag ska sova med. Det är fett oklart. Men det läser vi. Och ja, jag ska sova någon mat och vi är jättegod. Alltså jag har för mycket buffé, så jag äter bara mat. Men ni vet ju, alltså jag tar alltid lite mer mat. Alltså, som pappa säger, det är gratis, kan man ta mer. Är det snör? Ja, så kan jag tänka, nu är det vår, det kommer bli fint, det kommer bli vackert. Nej, jag vet inte om ni ser det, men det är snör och det är ganska, alltså lite jättestor, men ändå större än typ småflygor i alla fall. Någonting jag är jättelycklig i alla fall, den här och den här är inte läckt. Man kan vrida på det så att det blir stopp, eller öppen, händer på stopp, men det är fortfarande inte läckt. Och så tittar hon lite på er nu, oj vad det var mycket folk här. Nu ska vi få henne att känna sig trygg genom att vi är lugna. Och jättefint av att ni stryker dem försiktigt så där. Min lilla gubbe här, jämt mat. Ja, han gillade det här. Lilla magen. Lilla gubben igen. Okej, bye. Det var trevligt att träffas. Hejdå. Så det är slut, nu är vi på väg hem. Det har varit lite tidigare än väntat, så jag vet inte vad som hände. För att det var nog såhär, de här gulliga sakerna vi klappade på i början som fick det typ såhär ståfräs. Ja, kaffebarorna. De såhär, de ska till en föda. Antagligen ikväll, i eftermiddag eller i natt. Och då var de tvungna att vara lite fred och så. Så vi fick sluta lite tidigare. Dock så är det så hemskt att jag har ingen skjuts hem. Så jag måste ta någon såhär landsvägsbuss eller vad det blir hem. Okej, jag är så stressad att det här går inte. Alltså det, för det första, jag glömde mina hörlurar hemma. Men för det andra, så jag var ju på läger som ni har sett och märkt. Men jag visste inte om att vi inte skulle få skjuts hem. Jag visste att vi inte skulle få skjuts dit. Men alltså skjuts hem visste jag att alltså det skulle ske. Så jag var tvungen att vänta på en landsvägsbuss. Jag vet inte hur länge. Åka en landsvägsbuss, jag vet inte hur länge. Och sen komma hem och var jättestressad och så. Och så. Jag var inte hemma förrän typ 4 minuter innan jag skulle vara framme och det var jättehemskt. Och jag kommer där sjukt stressad och bara springer, bara stressar och det går inte alls bra. Så nu vet jag inte riktigt hur jag ser ut. Oj, jag stängde ner med gatan för tidigt, men det är bara så jag höger sen. Men då vi var på Mare, så det var så här, jag måste ha fattat fel vilka de var, för jag kunde typ knappt ingen låt, så att jag vet inte riktigt. Jag kände ju igen när du sjöng på två och tre. Vi ska hämta lite. Kom, vi gör det nu. Men kan jag börja gå hemma då? Men som sagt, alltså jag känner inte igen. Nej, inte jävla blogg igen. Ja, så att det var i alla fall kul. Simon är lite hes. Oj, lite hes. Oj, vilken bra. Nej, det var tacklägg. Men hallå, kan vi? Ja, det var tacklägg. Hej, jag är Simon. Vad filmar du nu? Ja, ja, men nu ska vi hem till Sabbe. Sabbe Boy, och välkommen till mitt Paradise Hotel-klubb. Det här är jag, det här är min ansökan. Och det här, och vi dricker bara hembränt direkt från dunken. Nej, vi håller inte på med sånt. Vi dricker vodka direkt från flaskan. Vodka. Jag pratade i köket, men några kom att spela till det bollet. Och sen, då tror inte då, Anna, personen, har lämnat dina vänner. Alltså, jag gick inte till att prida sig. Det var kolsvart. Varför har vi tagit vägen? Det här är inte okej. Alltså liksom, vad fan tror du att jag gör? Utom att lämna. Alltså, nej. Vart fan? Har de tagit vägen? Vart fan, vi kvann alla? Där då! Okej. Det är klart! Så, har du bra? Alltså alla bara lämnar mig. Alla lämnade mig. Tvinga dem. Tvinga. Du fastnar i kärleken. Don't do anything. Yes. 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 Yes.
Vi sitter här, eller jag sitter här till Donken med Hanna Timvik. Jag ska vara fet och lycklig, sen ska jag hem till en kille. Mitt haff drog sig undan, för det var för sent. Man bara, varför är det för sent? Han bara, hallå, klockan är bara 4, men ja, han var trött. Och nu ska vi sova, jag var ute på Donk med Hanna. Hon tar verkligen hand om en. Jag var inte så jättefull, alltså hon var mer full än vad jag var. Det var så kul när jag skulle in i en taxi. Han bara, alltså jag har en person som jag ska till Hörby för han ska hem. Kan du inte ta den istället? Jag bara, okej. Jag vet inte riktigt vad ni tycker om dessa format om att ha helgvloggar när det är läger och så. Eftersom att det kommer inte bli så mycket filmat nu börjar för att man vill inte filma för mycket konfirmand så kanske inte vill bli filmade. Sen är det 2 ledargrupper som är inslängda i en grupp och då blir det så här, nej. Då vill man inte att det ska casea för mycket. Och de kanske bara, men jag vill inte synas på film och då bara, nej, då fixar vi det så det inte syns. Och nu är det tredje dagen i vlogghelgsak-grejen. Och hoppas att ni tycker att detta format är kul. Det skönaste och bästa efter en utgång, det är att dagen efter bara ta alla sina skönhet och hudvårdsprodukter och bara, och ta bort allting eftersom att jag brukar alltid ta våtservetter, men jag har inte köpt någon överservett och med slut så har jag någon sån här makeup rengöringsborttagning och så tar jag lite sån här bomullspads och bara, hoppas på det bästa, men nu ska man verkligen köra, bara köra och köra och man bara, Så det har varit lite ändrade plan. Jag hade tänkt vara hemma och göra lite nösamarbete, men det får vi göra imorgon. För Sara var Rinda, så Fredrik, det är chaos på jobbet, kan du snälla komma in och hjälpa till? Och jag bara, ja men okej, det kan jag väl göra. Dock så kände jag så här, ja minst, alltså kommer någon skrika på mig att jag seger jag fredag och kommer faktiskt skrika på mig, bara, det är min idé här. Jag får vara hur bakis jag vill. Dock så är jag inte bakis, men ändå, man bara, jag får vara hur seg jag vill. Alltså jag tar på mig våra jacka för att det är våra ute. Det här är det värsta med att jobba på sommaren eller på söndagar. Att annars brukar man på Södertörn kunna få en buss som kommer 2-3 minuter. Men nu måste man vänta i Söder... Nej, nu måste man vänta i resecentrum i typ 10 minuter ish. Det är skönast att det här är inte någon skugga, eller alltså det är skugga jag sitter i. Så annars så ibland kan solen vara precis där. Och då får man solen här bara, jag vill ta solen där, fick Så, när jag kom hem fanns det ingen mat och jag ingenting på jobbet. Så att jag har börjat göra mullet. Alltså jag vet inte riktigt hur det kommer bli, hur det sluta. Men alltså Fredrik lagar mat som inte nudlar. Det är första gången på kanske sen typ oktober, november. Så här ser den ut, så jag har lite morot, kalkon, paprika, vad jag mer gör. Ja, omeletten, den kunde ju varit lite godare om man säger så. Jag vet inte vad ni tyckte om detta vloggformat, men nu har det med om fredag, lördag, söndag. Hoppas en fin dag, natt, kväll, eftermiddag. Eller när du kollar på det, så hörs vi sen. Puss och kram.